Stort grattis. Vinka Emma. Och lika klar, andra plats från Hälsingland och Hudikalpin, Ronja Dahlin. Ronja, vinka. Ja. Och trea från Jämtland och Åre slalomklubb, Grete Halvarsson. Emma, vinka. Hon vill inte ha vink. Hur går det för dem? Går det bra, Erik? Ja. Går det bra då? Ja, men... ja, bra. Gå fram nu, gå fram nu. Vi tar ut den så småningom här. Vi har alltså två segrare. Vi har från Sundsvall, Jakob Lundström. Vi har från Vemdalen, Anton Röstes. Jättegrattis! Ja, ni får hålla in pokalen båda två här, får ni... får vi byta ut den här sen. En 30-22 gick de i mål på.